mycket. Jag mår bra. Jag sköter min träning och min rehab på egen hand, så att säga. Jag har ju fortfarande problem med handen efter skadan i vintras. Så det är den som, ja, som jag kör rehab på. Och, ja, det är svårt att signa en klubb innan man vet status på handen då. Vi får se framåt höst. Hur känner du annars inför att fortsätta med hockey? Vill du fortsätta eller hur känns det? Alltså, min tanke är ju att göra det om jag är 100% framförallt i kroppen, och då är det handen som måste, annars så går det inte att fortsätta. Det kan jag fortsätta, så vill jag göra det. Sen vart det är, det vet jag inte. Det blir lite vad det blir då här hösten. Jag har ju självklart har jag haft en dialog med AIK, så får vi se. Men där börjar det bli en full trupp, så det är inget jag räknar med att det finns en plats där eller så, utan det får vi se. Men om de skulle fråga dig, fortfarande intresserad det här, så kan du tänka dig att stanna i AIK då? Självklart, men som sagt, det är också båda håll. De vill ju att jag ska vara 100%. Sen är det inte så att de bara är snälla, utan de vill ha någon som kan lita på att kroppen är hel och att jag kan spela 100%. Så det måste vara på båda hållen. Vad var det som hände med handen, kanske man ska berätta för de som inte vet? Ja, det var januari. Ja, på träning. Jag sköt att jag skulle skjuta iväg en puck, och samtidigt kom en spelare som inte jag såg åt det hållet där jag sköt. Så jag körde in handen rätt i en egen spelare på träning. Så då gick ett ledband sönder i handen. Så jag har gjort en rekonstruktion på det ligamentet. Och ja, det tar sin tid. Sen där, och det är inte säkert att det blir bra. Jag har ju tappat 50% av min rörlighet och styrka just nu. Ja, det tar väl ett tag innan det blir närheten av vad det var innan skadet tillfället. Ja, jag kan tänka mig. Det är lite knepigt med handleder också. Det är inte så att sitta verkligen. Då. Nej, så det är många små ben, och det gäller att göra sina rehabövningar hela tiden. Men det är ändå stekt. Men du hade ganska tufft jobb på alla möjliga fronter förra säsongen. Mm. Först gick din pappa bort också. Mm. Ja. Efter en tids sjukdom. Hur mycket påverkade det där dig då? Först, jag tänkte väl att det inte skulle påverka mig så mycket. Men jag märkte att jag hade inte liksom energin och glädjen till något till mycket. Liksom. Så det var... Ja, det påverkade mig mycket faktiskt. Det var svårt att komma till träningarna och matcherna, och samtidigt som det var gick tufft för oss också, så var det svårt att hålla ihop det. Ja, jag tyckte det var trögt förra året. Ja. Jag tänker också, när man är en sån spelare som du som ska vara en energispel som smälla på. Ja. Om inte energin och glädjen finns, så blir det ju svårt att vara en sån spelare. Ja, när man kollar tillbaka när jag hade ganska mycket tacklingar fram till kanske oktober någon gång sen efter det, när jag började förstå liksom hemma hur dåligt det var med farsan. Jag tror inte jag hade en tackling fram till jul sen. Det var jobbigt känslomässigt. Men hur var det då? Och dels hade jag jobbat hemma på dagen, och så känna att hockeyn funkar inte heller, för jag mår inte bra. Och sen allt kaos som var samtidigt då. Så det låter ganska tufft. Ja, jo, men samtidigt, hockeyn kom ju längst ner. Liksom. Det var bara att försöka vara med familjen och göra det så mycket som möjligt. Och sen var det ju en liten paus där några veckor med hockeyn. Och sen ganska snabbt i januari så skadade jag mig. Så det var ju liksom, och då var det inte någon hockey alls. Då fick jag ju mer tid med familjen. Ja, minst sagt kaosigt.
Och jag tänker just, och när jag säger kaos så tänker jag på allt det som hände runt omkring er där. Det var ju, det kom ju nya tränare inför säsongen och så blev Gradin skadad. Och sen så åkte de ut med buller och bång och så var det väldigt stora förändringar i organisationen. Hur mycket liksom kan man, hur mycket påverkat ni av det där? Man säger ju alltid så här att nej, men det där är ju liksom, det är vid sidan av och det ska inte störa. Men kan man separera det? Det beror lite vilket läge man är i, alltså vi var ju redan, alltså man säger vi var längst ner i serien, vi hade väl ingen självförtroende så där, vi hade svårt att hitta något spel som kändes. Sen när vi ändå bytte tränare så var det ett tag där vi hade lite boost, men sen ändå kom vi tillbaka till samma liksom. Jag hade svårt att vinna matcher och sådär, men sen ovanpå det så var ju allt med styrelse och konkurs och hela. Det vore ju konstigt att säga att det märktes på vårt spel att det var oroligt. Från början till slut så att säga, så, men det var ju bra att, och starkt av laget ändå tycker jag, och kunna hålla sig kvar och avsluta starkt. Men hur märkte man då på alla laget att det var oroligt på alla möjliga sätt och vis då, runt laget? Ja, men hur man märker, det är väl på spelet och att det inte fanns någon stabilitet. Det är det största. Det var oroligt, ingen trygghet. Ibland så spelar vi bländande, men det fanns ändå inte den här grund. Det var upp och ner liksom, du vet hur det är. Det är ibland 5 minuter idag och sen så har vi inte fallat tillbaka. Ja, det var en väldig berg- och dalbana. Varför var det för då? Varför blir det så? Ja, men det är ju på grund av alla de här omständigheterna och det blir fel med tränare och hela den biten. Men jag hade, som du sa, det var ju, jag tror det var 5 eller 6, jag kommer inte ihåg exakt. 5 eller 6 inte i rad var ju när Peter Nordström kom in. Men sen föll ni ju tillbaka verkligen till det här spelet som hade varit innan. Där det var dels så väldigt skillnad mellan matcherna. Och sen väldigt skillnad i matcherna mellan perioderna. Ja. Vad berodde det på då? För många tänkte väl när det gick så bra där i 5-6 matcher att men nu kom Peter in och styr upp det här. Men sen nej liksom. Jag tror det, alla skärpte ju till sig. Och det var ett jävla energi och sådär. Men det blir ju så. Alla skötte till så och vi fick den här boosten av energin. Men på något sätt, det räckte inte. Man orkar inte hålla den energin hela tiden. Då måste man ha någon grundtrygghet som man bygger tidigt under säsongen. Eller redan under sommaren. Liksom. Någon stabilitet. Jag menar, som man kan falla tillbaka på matcher som man, där inte man orkar hålla den här energin som jag hade de här 5-6 matcherna. För det var ju, alla var ju uppumpade som, och han var som alla drick i kopparkappen ungefär. Nej, men lite så. Och det orkar man inte 3 dagar i veckan hela året, utan då måste man ha stabilitet i sitt spel, en trygghet och alla vet. Och så att vi var unga, vi var väldigt ungt lag och då är det också svårt att hålla en jämnhet kanske. Vi kanske behövde några äldre gubbar som har varit med lite mer. Vi kanske blev lite för unga också, lite för valkiga, jag vet inte. Men just den här stabiliteten faller tillbaka på när inte kropp och huvud är 100%, utan att de alla i gruppen känner att nu gör vi bara så här. Så kommer vi ändå att spela 1-1 den här matchen och kanske vinna på övertid. Utan... Nej, men det märkte man ju. För att, men du sa det med unga. Det var ju ändå några som var äldre. Det var du, Sampa, det blev ju äldre och äldre. Det finns äldre och äldre under lag. Ja, under säsongen, jag bara säga att vi är unga. Men jag tror framförallt... jag kan inte bara fylla på ungdomlig. Fast du har ju rätt i att det var väldigt ung från början. Faktiskt. Sen kom det ju allt eftersom in äldre och äldre spelare. Ja. Men vad tror du, just det här, jag tycker det är intressant som du sa där med att man inte har någonting att falla tillbaka på. För det märktes verkligen. Och jag undrar om folk förstår det. För
Det är lite så att man bygger ett hus på skakig grund, eller hur? Det går ju att resa väggarna till en ny spel, men sen faller det ju igen då, om man inte verkligen har en bra grund att stå på. Det föll lite på i början att vi inte var riktigt klara med hur vi skulle ha vårt försvarsspel eller hur vi skulle spela i egen zon eller hur vi skulle styra. Det var inte riktigt 100 klart. Alla var inte, vi var inte överens allihopa från första augusti liksom, att det här gör vi. Sen är det, ja, som du säger, man bygger lite, ja, nu gör vi så här och sen nästa vecka, nej, det känns som idag, nu försöker vi göra så här. Och så blir det bara till slut efter två månader så är det 10 gubbar som tror att vi spelar så här och sen är det 10 som, eller 5 som tror något annat och sen är det 5 som inte vet. För att man inte vågar fråga. Ja. Och då blir det rörigt. Då blir det jävligt rörigt. Och sen på det så är det någon som nästan går och drar. Tränare som går och drar nästan. Och sen är det konkurs på det. Och sen, ja, det så byggs det på. Så har man ingen fokus på någon på rätt saker. Så det är, ja. Det är viktigt. Mm. Jag tror att det blir... Det har ju ändrats lite under... Det har varit turbulent under våren också då. Men vad känner du inför säsongens meny då? Även om du inte är klar så har det ju ändrats lite på kontoret och sådär också. Man bygger ett nytt lag igen. Tror du att det finns möjligheter att göra det mer rätt den här gången då? Absolut. Alltså, jag tror ju Gossi, han är ganska klar på hur han vill ha. Han är alltid tydlig. Han har varit tydlig och bra, väldigt bra ledarskap, så man har respekt för oss när han, med det han tycker och det han vill få fram. Så, och Roger Melin är också på det klara och de är ju överens. Jag tror att de kan vara tydliga från start med hur de vill ha det. Och så det är inte orolig för och det har de gjort förut och det har ju gått bra. Så det finns alla förutsättningar och man har ju värvat bra tycker jag. Nu har jag inte koll så där, men det har kommit många, också unga killar, men stora talanger. Och, så det känns lovande. Men när tror du avslutningsvis att du kommer att kunna liksom ta ett beslut hur du själv ska göra då? Någon gång i augusti så, eller i september om det är så. Man får ju ta handen, måste få sin tid. Så att, vad är det du vill känna då för att du ska kunna känna att det här går att fortsätta att spela med? Ja, det räcker. Alltså, jag måste bara att man kan skjuta och dribbla och sådär. Det är väl det räcker. Och hur långt är det dit då, tror du? Ja, det är svårt att säga. Nu har jag 50%, så jag vet inte. Man måste väl upp på 70-80% i styrka och sådär. Rörligheten vet jag inte hur mycket den inskränker. Så där, men det är jättesvårt att säga. Ja... Man önskar man kunde säga att 10 augusti då är jävlar. Och värsta fall får man hitta på något annat. Så är det. Men det låter i alla fall som du är lite sugen och det är skönt att höra. Men ja, nej men precis. Så det är väl så jag ser på det nu.